inför EU-valrörelsen. Här är statusen på Kärt Kontroll 2. Frågan är vilka partier som kommer att försvara rätten till privat elektronisk korrespondens och totalstreckskryptering. Kärt Kontroll 1 är den gällande lagstiftningen. Den tillåter sociala media, meddelandetjänster med flera att titta i användarnas meddelanden för att hitta barnporr. Det har de alltid gjort. Och Kärt Kontroll 1 är det undantag i de europeiska dataskyddsreglerna som gör detta möjligt i EU. Visserligen är det problematiskt att big data snokar i folks privata meddelanden. Men så länge de är öppna med det och så länge det sker i samförstånd med användaren, vilket då sker i användarvillkoren, så kan de komma undan med det. Kärt Kontroll 2 däremot handlar om att göra ovanstående frivilliga kontroll av innehållet i användarnas meddelanden, det vill säga text, tal, bilder och video, obligatorisk. Detta inklusive totalstreckskrypterad kommunikation. Samt att kontrollera vad folk har på sina molntjänster. Och så en 17-årsgräns för sociala media. Därtill vill man använda AI för att analysera alla bilder och alla elektroniska konversationer. Detta dels för att hitta tidigare okänt olagligt material, vilket alltså innebär att alla dina bilder och bilagor nu måste bedömas av socialt inkompetenta maskiner. Och dels för att analysera vad du skriver och säger i syfte att kontrollera att du inte är en ful gubbe. Detta är en kränkning av den grundläggande mänskliga rättigheten till privatliv och privat korrespondens. Det är dessutom ett verktyg som med ett klubbslag kan användas för kontroll och förtryck av folket. Och vi vet ju sedan tidigare att övervakningslagar utvidgas alltid vad gäller syfte och omfattning. Europakonventionen om de mänskliga rättigheterna säger i artikel 8: var och en har rätt till skydd för sitt privat- och familjeliv, sitt hem och sin korrespondens. EU-stadgan, den uttrycker sig snarlikt: var och en har rätt till respekt för sitt privatliv och familjeliv, sin bostad och sina kommunikationer. Och EU-domstolen, den har slagit fast principen: övervaka de som misstänks för brott, men inte alla andra hela tiden. Så Kärt Kontroll 2 har således stött på patrull. Därför har Kärt Kontroll 1 nu förlängts fram till våren 2026. Europaparlamentet, som det ser ut idag, säger nej till alla Kärt Kontroll 2s bärande delar. Kränkningen av de mänskliga rättigheterna blev helt enkelt för flagrant. Dessutom försvarar parlamentet rätten till totalstreckskrypterad kommunikation. Här kan i sammanhanget nämnas att Europadomstolen, som inte är förväxlad med EU-domstolen, utan Europadomstolen som lyder under Europarådet och som har frågor om de mänskliga rättigheterna, den har under tiden som det här har pågått slagit fast att totalstreckskrypterad kommunikation är en mänsklig rättighet. Och i Tyskland, där föreslår regeringen att det ska bli obligatoriskt för meddelandetjänster att erbjuda totalstreckskryptering. I EUs ministerråd, där puttrar Kärt Kontroll 2 på sparlåga. Man står i stort sett fast vid kommissionens ursprungliga förslag och det belgiska ordförandeskapet försöker envist hålla liv i frågan. Vilket nog mest kan förklaras med att många i rådet ser Kärt Kontroll 2 som ett sätt att komma åt krypterad kommunikation. Så länge parlamentet och rådet står så här långt ifrån varandra så lär det inte bli fråga om några trilogförhandlingar mellan parlamentet, rådet och kommissionen. Snarare rinner frågan över till nästa mandatperiod efter sommarens EU-val. Våren 2026 upphör förlängningen av Kärt Kontroll 1 att gälla. Då ska det finnas något annat på plats. Det kan vara en sönderförhandlad Kärt Kontroll 2 eller en helt ny Kärt Kontroll 3.
Detta kommer att bli en av de första och viktigaste uppgifterna för den nya EU-kommissionen och det nyvalda Europaparlamentet. Vilket gör Chat Control till en valfråga i EU-valet 2024. Frågan är nu vilka partier som kommer att försvara rätten till privat elektronisk korrespondens och totalstreckskryptering. Och detta gäller inte bara Europaparlamentet. Flera partier tycks ha en inställning i riksdag och regering, och därmed också i ministerrådet, och en annan i parlamentet. Så här spelar riksdagens EU-nämnd en central roll, då regeringen måste samråda med den inför ministerrådets möten. Det är läget idag. Se till att ställa frågor om det här i EU-valet. Vilka partier kommer att försvara rätten till privat elektronisk korrespondens och totalstreckskryptering?